Tjenare, välkommen till Gräsklipparmannen. Vet inte vilken dag vi ska släppa den där videon. Kanske blir på lördag, på söndag. Jag har ingen aning. Men så här är det. De här gamla godingarna har fått in 2 stycken här nu. De heter Kärcher 585. K585. Riktigt bra maskiner. Bra tryck, bra motorer. Riktiga gjutjärnsmotorer. Väldigt lite plastdelar. Jättebra. Nu är det så här då att ni som har de här tvättarna, ni kanske vill byta slang eller byta handtag. För de här handtagen börjar ju försvinna mer och mer. Och det är jävligt dumt med gaffeln där och man drar sönder och det finns ingen snabbkoppling eller någonting då va. Så han som har den här maskinen, där har ju hans handtag pajat då. Så nu tänkte jag, det här är nyare. Det sitter ju på alla tvättar idag de här med snabbkoppling. Så man bara trycker in och så bara trycker ut slangen. Men då passar ju inte det. Det är kört va. Så det vi ska göra nu, det är att koppa av den, pressa på en ny hylsa där. Så vi börjar plocka ner slangen. Den hade de lagat den en gång ser jag. Kanske jag som har lagat den. Det vet man inte. Så. Nu hade jag bara rullat på den här, men egentligen gör det så här då va. Jag hade ju tagit väck den från honom tidigare där. Slangen sitter ju in här. Drar ni väck den. Och så drar ni väck den. Så, är det inga problem. Så nu ska jag stänga av min telefon som ringer dig hela tiden. Så det syns som en liten stund. Ja, nu ska jag ta och såga av den här slangen. Bort med det. Niklas var det här. Vem? Niklas. Niklas? Kapten. Nej. Ja, okej. Jag trodde du slutade filma där. Ja, det gjorde jag. Så här är det. Nu har vi koppat slangen. Finns det ju de här kopplingarna att köpa. Här ser för jävligt ut nu, men vi håller på och röjer här så det. Vi ska gipsa här, det blir dubbelgips i hela det här. Det är därför det står så mycket maskiner och grejer. Men då gör vi så här att vi pressar den. Så får vi dit en ny koppling. Så på fastna den. Så. Är vi klara? Så. Ses vi där ute igen där. Ja, nu är vi ute här igen. Ska jag ta lite fett där. Så det glider in lättare där. Ja, vi kan ta en papper och ficka där. Så, då stoppar vi tillbaka det här. Jag ser. Så. Jag ser. Jag ska bara in lite grann där. Så. In med gaffel. På med veven. Så. Skruvar upp slangen. Vad en jävla slang då? Okay. Lite tilltasslar vi. Lite så här plastiga de här jävla slangarna. Men det är så det är. Det får ett annat hängeriet. Så då kommer vi tända.
Nu har jag det nya munstycket. Det som är på alla nyare tvättar. 10-15 år tillbaka. Så är det bara att trycka in den. Så. Klick. Man ska ta det. Så. Perfekt. Passar hans spjut. Gamla spjut, inga problem. Perfekt. Så nu har vi modifierat om då till det nya handtaget. Det här är det gamla och det här är det nya. Så nu har jag inga problem i framtiden. Jag kan byta slang också om det skulle vara så eller vad som helst. Men släng inte tvätten på grund av att det pajar handtaget eller någonting, utan åk till någon Hydroscan eller någonting. De har säkert sådana kopplingar liggandes. Koppa av slangen, sätt på en ny koppling. På med ett begagnat handtag eller någonting. Och bor ni i närheten här så vi har mängder med sådana här handtag liggandes. Så det blir en bra kort video, men jag tror att den sparar ändå någon tusenlapp i arbete och handtag och lite grejer där. Så ha det så bra, så hörs vi av. Säger vi, glöm inte gilla, prenumerera och kommentar. Ha det gött, hej!